Det finns en del grundinställningar för diskussioner som är bra för dig som lärare att känna till. Du hittar dem genom att gå till Diskussioner och klicka på det lilla kugghjulet. Så här ser standardinställningarna ut hos oss på Högskolan Kristianstad och som lärare är du alltså behörig att ändra dem. Markera svar som lästa manuellt påverkar enbart dig själv. Standard i Canvas är att när du öppnat en diskussion och scrollat fram till ett inlägg så markeras det automatiskt som läst och det kan ju kännas smidigt. Men om du vill skumläsa och senare komma tillbaka och svara så är det kanske bättre för dig att manuellt markera sånt som du är färdig med. Du kan labba som du vill med den inställningen och ställa in så det passar dig och du kan också ändra när som helst under kursens gång. Övriga inställningar påverkar studenterna, så där behövs lite mer försiktighet och att du vet vad de står för. Starta diskussionsämnen innebär att studenterna kan gå till diskussioner och starta en ny diskussion. Vi har det på som standard. Om det inte passar arbetssättet i din kurs så kan du ta bort den bocken. Nästa inställning ger studenterna möjlighet att starta anonyma diskussioner. Jag kan inte komma på något tillfälle där jag skulle tycka att det var en bra idé i min kurs, så den låter jag vara av. Redigera och radera egna svar tycker jag däremot kan vara bra. Jag tror det kan ge större trygghet i diskussionerna så jag väljer att markera den. Bifoga filer till diskussioner tycker jag absolut inte att du ska slå på. Det kan snabbt ställa till problem för studenterna genom att deras filutrymme blir överfullt. Det är mycket bättre att be studenterna att infoga eventuella filer istället för att bifoga dem. Och Den här sista är lite kryptiskt uttryckt. Den innebär att det finns en möjlighet för studenter att klicka i om de tycker att ett svar är olämpligt. Så här ser det ut för en student. Det som händer om en student rapporterar ett svar är att det skickas ett mejl till dig som lärare med länk till det som har rapporterats. Jag sparar mina inställningar. När jag ändå är här på samlingssidan för diskussioner så ska jag visa tre funktioner till som jag tycker är användbara. Nåla diskussion är praktiskt om det är mycket diskussioner. Det är ett sätt att se till att särskilt viktiga diskussioner hamnar högst upp. Enklast tycker jag är att helt enkelt dra upp diskussionen till nålningsrutan och sen går det också att byta plats på dem inom den här rutan. Stänga för kommentarer tycker jag också är praktiskt. Diskussionen finns fortfarande kvar och går att läsa, men det går inte att skriva nya svar i den. Bägge de här inställningarna går också att nå via de tre små prickarna till höger om varje diskussion. Jag tar en av de allra göttigaste grejerna allra sist. Grattis till dig som har orkat lyssna på mitt pladder så här länge. Den lilla flaggan bredvid menyknapparna är en prenumerationsflagga. Du vet förmodligen att du kan ställa in i dina aviseringar att du vill få ett mejl när det har hänt något i en diskussion. Och det är den lilla flaggan som styr vilka diskussioner du får mejl om. Jag vill ju till exempel inte veta vad som händer i börjas diskussion, så jag tar och släcker flaggan för den diskussionen och precis som med övriga personliga inställningar så kan du slå av och på precis när det passar dig under kursens gång så att Canvas alltid funkar så bra som möjligt just för dig.